Polisen fick in larmet först vid halv två-tiden natten mot onsdagen. Pojken ska då ha varit ute med en annan jämn gammal kompis och de ska då ha tagit sig från hvb hemet i Örebro till Nora där de båda blev osams och kom ifrån varandra. Under morgonen så kommer man då att trappa upp det här sökandet ytterligare. Polisen söker både i Örebro och Nora där pojken då såg senast och det kan bli aktuellt att även utöka det här sökområdet meddelar polisen. Polisen misstänker inget brott i samband med pojkens försvinnande i nuläget. Pojkarna ska ha varit hos en kompis innan de skildes åt. Den försvunna pojken har varken pengar eller mobil och ska inte hittas särskilt bra i Nora, där uppe i P4 Örebro som var först med att rapportera om den här nyheten. Pojken då, han ska vara omkring 170 cm lång, ha kort mörk hår enligt polisens signalement. Han ska ha burit en mörk jacka och en blå träningsväska vid försvinnandet. Så har du sett eller hört någonting, hör gärna av dig till polisen i Örebro 114 14 och hjälp dem i sökandet efter den här försvunna 13-åriga pojken då, som sågs senast i Nora.